det visste jag inte om. Det var nyhet för mig. Vet du om att det är polisväsendet på Finansdepartementet idag? Ja, jag tror att hon har sagt till honom att man får inte vara utan byxor i TV. Gick till gynekologen, fick tre. Vadå, vadå? Det vet jag. Det är från... Tänder utdragna. Fick tre vise män. Ja, det är faktiskt så att Stefan har jätterätta svaret. Det är nämligen så att någon gick till gynekologen och fick tre tänder utslag. Nunnor kastades i vadå? I onödan. Nunnor kastades i Munkfors. Där man kastar nunnor är nämligen i havet, konstigt nog. Vadå hör inte hemma i vadå? Begåvningar hör inte hemma i politiken. Nej, Clinton hör inte hemma i familjeprogram. Nej. Döva hör inte hemma i lägenheten. Det var prinsessan Kristina som uttalade detta. Jesus återuppstår i vadå? I rederiet, han är okej. Ja, just det. Jag fick en association så här. Men Ingvar, har du bara använt mjällschampo på halva håret? Hjärten kommer schampo i näsan.